Kleiner Kokkis var det där, och så säger jag hjärtligt välkommen till Desiree Edlund. Tack. Ikväll har för första gången, tror jag, tillsammans i tv sin bror Håkan med som spelar piano. Välkommen. Jaha. Håkan. Desiree, nyligen har du nu avslutat en lång sejour på Oscarsteatern. Ja, det stämmer. Ungefär 270-280 föreställningar på Glada Änkan. Oj, är det skönt att det är slut eller? Ja, både och. Jag trivdes väldigt bra med den rollen, men det är klart att det alltid... Man utvecklar sig mer och får göra lite annat också. Blir det tjatigt hur du håller på så många gånger? Kan man alltid vara på alerten, menar jag? Ja, jag trivs väldigt bra och det har varit en bra ensemble. Och det har funkat väldigt fint, ja. Nu ska du sjunga för oss här. Vad blir det då för någonting fint? Jag ska sjunga en sak som jag har skrivit själv som heter Just nu. Vad trevligt. Varsågod.